Nu. Ja. Då för att underlätta sätter man på en liten slang på en skruvmejsel. Då tar man slutet på själva lagringsenheten. Trycker man in så det är lite lätt. Så tar man handtaget. Precis, och ringa handtaget. Då kommer skruven framåt. Då tar man baksidan. Det finns en liten kant. Baksidan på skruven. Skruva fast den. Så. Ta bort gummihandtaget. Sen tar vi tvådelat en plupp som sitter in i styret. Där tar vi lager. Och trä på själva saken i biff. Och du får trycka där det går lika lätt hela tiden. Så enkelt var det fungerat. Och det kostar endast 246 kronor. Det är helt fantastiskt. Fantastiskt. Klart och slut.